Den arga pojken. Här tänker jag inte egentligen berätta så mycket om själva målen och tekniken utan om det otroliga arbetet med att göra klart den animationen. Det har sammanlagt tagit mig nästan ett år att göra alltihopa. Och den här bilden och ja, den här pojken som ni ser till vänster. Är han som är huvudkaraktären, det är han som vi kommer att jobba med. Och sen en adelsman och sånt också. Det är väldigt viktigt för historien. Och jag har byggt den här karaktären på mitt jobb. Jag jobbar på ett boende med brukare av olika slag, med olika diagnoser. Och den här historien skrev jag då till dem för jag skulle kunna berätta den. För dem, eftersom vi har fredagsavslutningar. Och det gör att ja, jag ville göra något speciellt men som samtidigt påminner om området här som vi jobbar på. På det området till exempel så har vi får. Därför har jag någonting med fåren att göra. Jag har en karaktär som är huvudkaraktär som inte ser så särskilt bra ut. Men det beror på att han är väldigt speciell och har en väldigt speciell farsa. Jag tänker inte avslöja så mycket så, men lite spoilers kommer det säkert vara. Till när jag sitter och berättar om det hela. Och den här pojken är ju superfattig, så han ska ju verkligen se hur sliten ut som helst. Ja, nu är det som de var arg och sur. Den heter ju den arga pojken. Och det stämmer ganska bra på vissa av mina brukare vissa månader också. Jag tänker inte gå in allt för mycket på det hela, som det är tystnadsplikt och sånt. Alltihop, runt hela mitt jobb och runt brukarna då, för de är väldigt bra människor och sånt också, men de är inte de som vi tänker på när vi tänker på de perfekta hjältarna och sånt, men de har ett väldigt stort hjärta för folk och det är det som jag verkligen vill få fram med den här animationen då, för att det är det som den här pojken gör, han öppnar sitt hjärta inför allting där han möter. För att han är så van att alla är arga och sura på honom. Och då för att göra det motsatta med honom så öppnar han sitt hjärta och är snäll mot folk istället. För det är egentligen det som han är bäst på. Therese jobbar vi även en liten del med hans mor. Som en andra kvinna som står bredvid det lite slitna huset. Hon är inte säkert viktig i historien, men hon kanske dyker upp i någon annan animation framöver. Bara för att hon är bra som allmän bondkvinna och annat. För att hon ser lagom slitna ut. Och det här är ju huvudkaraktärer, och de jobbar alltid extra med. För att de just, ja, de ska kunna komma in i närbild. Totalt, men jag tror att under animationen så gör hon inte det särskilt ofta, för animationen gick faktiskt snabbare än vad jag trodde. Med hur snabbt man måste byta. För det händer ganska mycket i själva historien. Och det byts scener väldigt snabbt. Visst gör animationen jätteryckig och sådana saker. Men det gör den väldigt intressant. För det är verkligen inte så som du tänker dig. Det är mer som en klassisk saga berättad. Och det gör att ja, om du nu bara berättar en saga och ger bilder till så blir det väldigt snabbt att bilderna måste bytas. Och det är liksom så som saker måste fungera. I alltihopa. Men jag är väldigt glad över hur den vart. Och nu kommer vi till en motsatt karaktär mot den fattiga, slitna pojken som ser förjävlig ut. Och det är ju en riddare. Jag har bestämt namn för honom till en annan animation där som jag kommer att använda honom till. Men det viktigaste är att han är med i den här. Och det här är mycket jobb för att göra honom ordentlig. Och verkligen ordentlig. Han ska se verkligen riddaraktig ut med bestämda drag och chivalrisk eller vad tusan man nu säger om det hela. Liksom urbilden av alla riddare och alla
alla krigare som man kan se med så här kraftig näsa, kraftiga drag. Men sen är det ju min värld, så han kommer ha ju också drag där som kanske inte är särskilt positiva. Men det är ju för att det mesta av det jag gör ser ut som masker på olika sätt. Och han har blont hår, kommer ha jätteljusa kläder. Hans rustning, han liksom nästan klädd som en munk. För han ska liksom se så ärlig och så hedlig ut som möjligt. Och riddaren, han möter vi bara kort, men han kommer ju lämna en yxa som pojken slänger under ett träd. Så att han och hans följe som vi snart kommer till kommer komma förbi. Att de är ju lata och rika och sånt också. Så det är klart att pojken får lov att bevisa sig. Styrka är ju en klassisk sak att bevisa sig i gamla sagor. När jag gjorde riddaren och sånt så tänkte jag på en typisk korstågsperson. Som är ute och reser och sådana saker. Men som samtidigt ska liksom vara riktigt adlig och riktigt liksom fin. Och därför att arbeta fram den här personen ska verkligen känna hur snobbig och rik han är. För att det är ju så en klassisk riddare ska vara. Och dessutom med alla gulddetaljer och allting sånt. Ska verkligen framstå som att den är över det som pojken är. Och dessutom nästan lite paladinaktig och rituell i allting där som han gör. För kyrkan var ju det som ägde alltihopa förr i tiden. Och riddaren var ju en stor del av kyrkan och sätt att bevisa sin makt. För han var ju den härskande klassen. Och då att han har mycket konstiga religiösa guldsmycken på sig. Gör ju det hela ännu mer intressant. Även fast han bara kommer dyka upp i en scen så har han ju otroligt mycket grejer för att bara synas under kanske 1-2 minuter. Men det är också det som jag jobbade så mycket med den här. Jag vill ju verkligen få att karaktärerna ska vara riktiga karaktärer. Jag vill ju att det ska vara riktigt, riktigt välgjort. Jag vill inte göra dåliga saker när jag gör någonting. Och det är därför det är sån här, ja, har tagit så lång tid att göra. För att, ja, jag vill ha gjort det ordentligt. Men nu så har jag äntligen kunnat avsluta det hela. Och det har, den kampen att få det gjort är ju liksom, jag vet inte, jag måste ha jobbat mer än 100 timmar sammanlagt med att skriva alltihopa. Komma på hur allting ska röra sig, för det är också en sak. Terrängen rör sig ju medan figurerna glider fram. Och det gör ju det att det blir, ja, som de skrider fram som om det vore ett Lucia-tåg ungefär. Och det gör någonting speciellt. De måste tänka på, okej, men vart kommer figurerna ifrån? Vart kan de gå igenom? Hur ska träden vara? Hur ska marken vara? Vart lyser ljuset in på marken? Är det dag? Är det natt? För det är ju en sak där som händer i historien också, att det faktiskt byts från natt till dag. I själva berättelsen. Och det gör det själv väldigt, så att hela bakgrunderna måste förändra sig. Dimman måste komma fram. Månen måste komma fram. Och dessutom så kanske bara det är en enda kort scen för det hela. Men det är så som det är att jobba med animation. Vi tänker ju inte på alla saker där som flyger emot oss i Marvels filmer. Men det är fan med personer där som har suttit och animerat det hela. Och gjort varenda sak för att det ska se bra ut. Och det är jättehärligt, men det är sjukt mycket jobb bakom att det ska bli någonting utav det. Och jag tycker att det är jättehäftigt att jobba med, men när det har varit mycket på jobbet och sådana saker, alltså det har ju tagit så här lång tid att göra det här, för att det har gått i vågor. Och det som har jobbat och kommit på nya animeringar och sånt också, utom mitt jobb som är på 80%. Men jag är så glad över att jag gör det, för att det är liksom härligt. Det blir någonting riktigt av det.
Och dessutom så har jag suttit och letat ljud för fåglar, för hur staden ska låta. Hitta olika open source WAV-filer och annat. Så det är ju, ja, kring det som ni ser som kanske 20 minuter, en kvart. Så får du liksom till varenda minut kan du lägga minst, jag vet inte vad det blir om man tar 100 timmar och lägger ut det på en minut. Ja, jag vet inte. 5-10 timmars jobb på bara en minut. Och det är härligt, men det är jävligt slitsamt. Och det är till och med så som min konst gör, så att jag mår kast efter jag har gjort saker och sånt också. Och sen med det att om det nu är mycket på jobbet. Jag har ju lidit av utmattningssyndrom. Ganska lätta sådana, för jag har tagit mig ifrån det själv. Jag har inte behövt psykologisk hjälp, men jag är en tunn, skör person. Jag tål inte att göra för mycket saker. Jag vill göra mycket saker, men jag kan inte, för det går åt så mycket utav min energi. Och dessutom ska jag hinna med att göra roliga saker. Träffa folk. Ja, dejta och gud vet allt annat här som jag sysslar med. Jag vill ju ha ett normalt liv också. Inte bara sitta in och animera. För att mina målningar och sånt äter ju upp mig. Dessutom tror jag att mycket av det här som jag målade där, det är målat på kaféet där som jag hänger på Åsgatan. För att, ja, det är ett bra sätt för mig att avbryta mitt målande. Och prata med folk och vara social och ha det trevligt och kul. För att annars så blir jag helt galen av det. För att varenda sak man målar är ju en ansträngning i sig självt. Och det är superkul när man ser slutresultatet på allting. Därför som jag oftast väljer att måla och inte alltid jobba med animeringarna heller. Jag har jobbat med Inktober, jag har gjort massa sådana saker för att försöka sprida mitt namn lite grann. Men att bara sprida ens namn är väldigt jobbigt. För att det är ett yrke i sig. Jag brukar säga det, jag är ju målare. Jobbar 80%. Jag ska ut och träffa folk helst och hinna vara social med dem. Kunna ta en fika och snacka och gå igenom deras liv. Träffa familjen och sånt som jag inte har boende här omkring. Och allting sånt, det är superkul att göra, men jag blir supertrött av att göra det. Det är lite annat som, ja, nu med de här soldaterna när jag jobbar med deras brynjor och hjälmar och sådana saker. Det här är inga huvudkaraktärer, de behöver inte vara lika noggranna som riddare. Men det är ju fortfarande 20 minuters jobb på allihopa. Jag målar dem som en klump för att det blir lättare så. Det är som att hålla ordning på alla färger, det var därför jag målar nu. Som tur var hade de inte mycket vapen, jag hade tänkt att de skulle ha det, men jag sket i det. För ja, de ser tillräckligt butiga ut ändå. Sen vilken sorts trä det är, för det ska vara liknande trä där som är på huset. Allting ska kunna gå i ett egentligen. För att det är samma värld, det ska se likadant ut. Det är liksom därför som det är en värld. Är du i Sverige så ser allting ut som Sverige. Någorlunda, till och med Skåne, men så är det. Och jag får tacka för att ni tittade och lyssnade på mig, mitt samlande. Men gör allting det som man ska göra på YouTube och Facebook. Följ mig gärna. Gilla det ni ser. Önskar er att ni ska ha ett jättetrevligt liv. Ha det jättebra. Hälsningar från Svarta berget. Även känd som Jonfjäll.